Hörrni, det är äntligen dags för mig att testa nya Rainbow Friends kapitel 2. Och som ni ser så är vi på väg här mot en nöjespark, vad det verkar. Oh. Hallå, vem är du? Vad gör han där? Han försöker bryta sig in. Okej. Okay. Det var så länge sedan jag spelade Rainbow Friends. Jag minns inte riktigt hur det slutade i första kapitlet. Oh. Han upptäckte oss. Den där saxen ser lite farlig ut. Du borde stoppa undan den innan någon gör illa sig. Och jag vet inte om jag hängde med, men jag tror att vi ska leta efter en SOS-knapp eller liknande. Åh, oh, hallå där! Han släpper officiellt ut Blue och hans vänner nu. Okej, okay, då vet du vad vi ska göra i alla fall. Det här kommer att bli lite läskigt, känns det som. Åh, det är helt ny karta! Okej. Vi ska se. Vad letar vi efter just nu? Lightbulbs. Okej, vi ska alltså leta efter lampor. Vi ska hitta 25 styckna. Okej. Vänta, jag hör någon här. Okej, jag gömmer mig. Man kan gömma sig i lådan när det kommer ett monster. Det verkar vara lugnt än så länge. Okej, vi går ut här. Vi går ut. Jag hör att det är ett monster här någonstans, men jag vet inte riktigt var. Okej, vi springer hitåt. Bra, du hittade en lampa! Bra jobbat, vännen! Nu är det bara Tommy som också ska försöka hitta lampor här. Okej, jag tror Blue är där borta. Där är Blue! Nej. Okej, han är under oss. Vi borde vara säkra just nu. Men jag vet inte riktigt, Blue! Kan du gå åt andra hållet, eller vad tror du? Vänta nu, finns det flera Blues? Nej, det kan inte göra. Det är bara en. Okej, vi ska leta efter lampor. Lampor, Tommy. Vi måste hjälpas åt här. Hallå? Oh, vad är det där för någonting? Ja, det var målarfärg. Jag trodde det var någonting annat hemskt. Ingenting här heller. Alltså, jag... Vi har hittat 17 stycken redan, så det är bra. Men jag har inte hittat den enda. Är det här Blue brukar sitta? Oh, vad är det här för någonting? Kan jag gå upp här? Oh, Blue kommer där. Oh, vi står still. Säg ingenting. Säg absolut ingenting, mina vänner. Oh, han gick på det. Jag borde inte ha så färggrann låda. Tycker jag. Hallå? Vem är du? Kan jag gå förbi dig? Okej, vi kan inte gå in dit, verkar det som. Den där är läskig. Vi behöver fortfarande hitta 3 styckna lampor. Ah! Yum. Alltså, ta det inte personligt. Åh, du läskiga monster. Men jag vill inte vara i närheten av dig, okej? Oh! Det där var alldeles för nära. Kan man gömma sig i de här skåpen? Ja, det kan man göra fortfarande. Åh, vänta, är det här utanför? Vi går ut härifrån igen. Hallå? Släpp ut mig. Så, tror ni att det kan vara in dit i grottan vi ska? Okej, vi testar. Vi hoppar ner här. Boom. Okej, boom. Vi gömmer oss här. Förhoppningsvis kommer Blue gå förbi. Åh nej, det är green också där. Eller heter han green? Jag kommer inte ihåg. Han är grön, så jag säger green. Okej, vi går. Okej, vi går in här. Det kan vara att den sista lampan finns här inne. Vi hittade alla lampor, kolla! Med hjälp av lamporna så kan vi bilda en form utav hjälprop, skulle man kunna säga, upp i himlen. Vi lyser starkt upp i himlen. Det verkar som att den här lampan ändå inte fungerar. Ser ni den här kabajsaren? Den här, borde inte vi kunna använda den till att liksom borra oss ut härifrån? Det tycker jag är en väldigt bra idé, och som ni kan se har 3 personer redan blivit uppade i vårt gäng. Vi är inte så många kvar nu, men vi ska försöka få igång den här borren. Och för att få igång den så behöver vi gas, alltså bensin, mina vänner. Så vi måste hitta totalt 15 styckna gaspatroner. Hallå? Oh, är det en go-kart? Coolt! Jag vill åka go-kart, den är så häftig. Jag säger att jag kan åka den, säger att jag kan åka den. Wow, det kan vi! Ur vägen har kommit Tommy! Okej, jag ska bara leta efter lite gas. Vänta nu, den här går väl på gas? Det låter som det är, den går ju på bensin. Kan vi hoppa av här? Vi ska se. Kan vi gå upp hit, mina vänner? Kan det vara att det ligger någonting här i, kanske? Nej. Vänta, vad gör alla här inne? Vi borde sprida ut oss så vi snabbare hittar... Nej, det var en person som var tagen nu. Vi måste sprida ut oss, hörni! Så att vi tillsammans kan hitta bensinen snabbare. Vänta. Yum. Jag är inte här. Hej då, Blue. Oh my god. Det var alldeles för nära. Skojar du med mig? Men kom ihåg det också. Det är inte bara Blue och Green som är här. Oh my god. Vem är du? Okej. Nu tar vi andas. Alla mina kompisar är instängda där. Gör en enda som är ute här och kan hjälpa oss nu. Jag måste springa härifrån fortare än fiskmås kan säga prutt. Och sedan, mina vänner, måste vi hitta nästa gasbehållare. Men vart är det någonstans? Gasbehållaren, hallå, hoho. Okej, enligt mina beräkningar så borde vi kunna gå åt det här hållet. Vänta, vad är det här för någonting? En zipline. Wow!
och använda zipline här. Då kan vi se lite bättre också. Ser ni någon gasbehållare, någon bensinbehållare, även den som var het? Där borta har vi. Där har vi, där har vi. Det ligger den här, mina vänner. Ser ni? Ah! Snälla, ta mig inte nu. För jag vill gärna inte se ut som du. Vänta nu, jag tror vi hittade alla. Vi hittade alla gasbehållare nu. Vi gjorde det tillsammans, mina vänner. Nu betyder det att vi kan spänna upp den här borren. Och sen förhoppningsvis, boom! Ta det lugnt! Vad var det där för någonting? Hallå? Jag fattar ingenting just nu. Okej, det verkar som att vi lyckas öppna dörren. Men det fläckar också ut någonting där. Varför är han så högt uppe nu? Är inte det lite konstigt? Men jag vet inte riktigt. Hela spelet är lite konstigt. Så jag ska inte vara förvånad. Gå inte så nära kanten nu. Det är så galet. Oh, det var de här ögonen. Det flög ut massvis med såna små blå ögon. Och vårt uppdrag nu är att hitta allihopa. Om vi inte hittar den, så kommer den här TNT:n sprängas. Och den här gubben uppe på toppen kommer att försvinna. Skojar med mig? Okej, vi är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken personer kvar i gänget. Vi är inte många kvar nu. Okej, vi börjar med att kolla hitåt. Okej, det verkar lugnt. Ta det försiktigt. Vi vet att vi är ännu fler monster nu. Okej, vänta. Är det där en sån jag kan ta? Jag tror det. Kom igen, ta den där. Boom! Nice, men blue är där borta, så ta det försiktigt. Det verkar som att det är olika färger på ögonen, så det är inte bara blåa ögon vi ska hitta. Boom! Boom! Oh, nej! Nej! Spring, Tommy! Spring! Nej! Jag vill inte vara med om det här! Okej, vi är smartare än blue. Boom! Vi lurar dig, din rackabajsare! Kom aldrig mer hit! Varför är han så snabb? Varför är han officiellt så snabb, mina vänner? Vi måste försöka gömma oss någonstans. Åh, han Okej, jag tror vi är i säkerhet. Oj, det var bara du. Okej. Vi har hittat totalt 5 styckna ögon i alla fall. Det betyder att det är 5 ögon kvar. Okej, ta det försiktigt nu. Oh my god, han såg den där personen. Okej, då passar vi på att springa hitåt. Kan vi gå in i racingrummet nu? Det måste finnas en boll eller ett öga i det här racingrummet. Vi tar ett varv med vår go-kart och kollar om vi ser någonting. Inget där, inget här och inget där heller. Okej, då vet du att racingrummet är officiellt avklarat. Men vi har fortfarande 5 ögon att titta. Okej. Där kommer du, ja. Jag går in hit. Absolut, han ser inte mig här, va? Okej, jag tar på mig den här så länge. Boom, okej. Blue är bakom oss och den gröna rackabajsen är framför oss. Ni kan vara helt lugna. Jag har läget under kontroll. Är det där en arm? Jag vill inte ha din arm nära mig. Okej, kan vi krypa ut härifrån? Okej, nej, det kan vi inte. Vi måste gå ur boxen för att kunna krypa ut här. En green, ett gröna monster är fortfarande kvar här. Stick härifrån! Alltså, jag har stått här inne jättelänge nu. Jag tror att den gröna får... ser ni? Hans arm är där. Okej, kan jag ta av mig den där? Och sen smyger vi ut hit. Boom. Jag tror han upptäckte oss. Han upptäckte oss. Det är inte bra. Det är inte goda nyheter. Eller? Klarar vi oss? Jag tror vi klarar oss så där långt i alla fall. Okej. Där kommer yellow. Okej. Hallå, hur många har vi? Vi har bara 3 ögon kvar att hitta. Oh, bra! Här hittar vi en till, mina vänner. Det betyder att vi har 2 ögon till bara att hitta. Jag tror att de sista ögonen finns åt det här hållet. Oh my god, vänta. Det låter som att det är en jätte som kommer mot oss. Det är inte så här jättekul om man ser det själv. Hallå? Har vi några öga här? Nop, nop, nop. Inga öga där. Vi går in hit. Okej! Vi gör så här. Vi tar på oss den här. Kan jag gå förbi honom utan att... Alltså nu. Han står bara och chillar här. Står han och vaktar någonting, tror ni? Monster är det överallt. Och det är faktiskt här lite kallt. Jag vill bara gå ut genom denna dörr. För här har jag inte varit förr. Nu ska jag traska fram efter den gröna lilla saken. Men nu hoppas jag att det inte blir läskigt. Oh, har du sett på maken? Det var lugnt, ja. Så det enda vi behöver nu är att hitta öga. Oh, tja, jag var lite rädd. Men du var ju snäll. Okej, jag hittade inte den sista. Men det var någon annan som hittade den sista. Det betyder att vi kommer så här långt i alla fall. Vi lyckas avaktivera bomberna här nere. Så nu kan den gamla mannen klättra ner igen. Men vi har fortfarande problemet med att vi måste ta oss härifrån på något vis. Och vår första plan fungerade inte riktigt. Så vi måste ha en ny plan nu. Vi skulle kunna använda berg- och dalbanan som finns här inne. Men vi måste komma på ett sätt att ta oss förbi den här blåa, stora... saken bara. Jag vet. Han älskar kakor. Och nej, nu kommer ett nytt monster från Rainbow Friends också. Om vi kan hitta totalt 9 stycken paket med socker,
Då kan vi, oh, här har vi två stycken, hittar vi där. Perfekt, här borta var en tredje också. Vi tar den rackabajsaren också, boom. Okej, se till att lämna tillbaka nu bara. Jag vet inte om vi ska hitåt. Vi ska hitta socker, mina vänner. Här har vi mer socker, boom. Och här har vi också en till, boom. Kolla, vi har hittat så många. Om vi hittar alla sockerpaket, då kommer vi kunna tillverka en kaka. Och, vänta nu. Okej, okej. Lägg av, sitta, sitt. Sitt, plats, dum hund. Okej, kan jag gömma mig? Han ser inte mig, va? Han upptäckte mig! Okej, vi springer, spring Tommy! Spring fortare, den finns vår skampruttar den här gången! Åh, oh, nej, vi blir jagad av han! Jag har ingenstans att ta vägen heller! Och jag vet, vi kanske kan aktivera våran go-kart! Wow! See you later, monstret! Woohoo! Det där var så coolt! Okej, det verkar som kusten är klar. Jag tror det, mina vänner. Jag tror jag har de sista. Jag har totalt 3 stycken sockerpaket på mig. Så det enda vi behöver göra nu är att försöka hitta vägen tillbaks till köket där man tillverkar kakan. Åh nej, där kommer du också. Sluta upp med det där. Jag vill bara tillbaks. Men vilken väg är... Åh nej, vilken väg är snabbast tillbaks? Oh, här har vi den, här har vi den. Jag tror vi kan lägga in alla nu. Vi ska se nu. Så... Wow! Vi klarar ändå, mina vänner. Jag lyckades fly från den där rackabajsaren. Och nu har vi faktiskt... låst upp den här gången, så vi borde nu kunna ta oss ut härifrån. Hallå? Vi är inne bland... Okej, det verkar som att det är grottor här. Och det är... Jag tror det här är utgången. What? Ska vi åka den här? Nej, vad coolt. Okej, jag sitter längst bak. För där brukar det kittlas mest. vänta. Kan man göra... Kolla! Varför kan man göra så där? Det kanske är att vi måste styra vagnen sen när vi åker. 3, 2, 1, kör! Okej. Då åker vi iväg. Vårt mål är alltså att ta oss ut härifrån. Vi har tagit oss ut från nöjesparken så här långt i alla fall. Lean to choose your path. Okej, beroende på vilket håll vi lutar oss mot, vänster eller höger, så kan vi välja vilken väg vi vill åka. Okej, vi vill inte åka dit, så då åker vi in hit. Boom! Okej. Det var faktiskt smart att vara längst bak på ett sätt, för då ser jag om de framför mig gör något misstag. Det här spelet är så coolt. Just det. Vilket håll ska vi åka åt nu, tror ni? Vi kan välja lite längre fram, verkar det som. What? Okej. Jag hoppas verkligen att monstren inte kan ta sig in hit. För det hade varit riktigt brutalt. Åh nej, kolla. Kolla, där är den där huvuden när vi samlade in förut. Hallå, jag heter Tommy! Lägg mer! vänta. Vad händer här? Jag gillar inte riktigt att det har varit mörkt. Var tog mina kompisar vägen? Skojar du med mig? Kolla, den där vill ta kakan där. Måste vi försöka undvika den på något vis? När det verkar lugnt. Vad är det här för ställe egentligen? Alltså, vi skulle bara åka till nöjespark och ha kul idag, men... Jag ser ett dropp där framme! Nej, ta det försiktigt! Skrackans! Bananer! Wow! Let's go! Okej, vi ska följa efter den här vagnen nu, mina vänner. Så vi ska välja höger. Boom, vi vill inte vänster. Så coolt! Och vi åker nu uppåt. Och vi ska nu försöka ta oss igenom den här skogen. Den här skogen är inte lätt att navigera igenom. Men jag tror vi har det. Okej, det kommer bli en loop här framme. Så håll er! Wow! Och så kör vi rakt ner. Jag ser fortfarande vagnen framför oss. Vilka goda nyheter. Okej. Okej. Såja, perfekt. Vi måste försöka undvika laven här så gott det går också. Fara står det. Det är fara här framme. Vänta nu. Och då fara, vad ska jag göra med någonting? Och vi är rakt upp i luften. Åh nej, vad läskigt. Och kom ihåg det, vi måste försöka följa efter den här vagnen framför oss. Men just nu ser den inte. Jo, där är den. Vi har fortfarande ögonen på den. Wow. Inte rakt fram i alla fall, det är en sak som är säker. Vi väljer höger. Wow, det var för nära. Alltså, hur lång är inte den här bergochdalbanan? Nu kommer vi in i guldområde också. Jag säger inte nej till guldområde. Åh, nej. Sluta på det där. Det där var jättenära. Så åker vi neråt. Och nu kommer vi tillbaks till... Det känns som att vi är tillbaks i början igen. Tycker ni inte det? Okej. Vi ska höger. Hej då, jag vill inte prata med dig. Wow! Vänta nu, åker vi in i någon form av...
Ouch! Okej, det där var väldigt coolt. Men jag vet inte riktigt... Skojar du med mig? Monsterna följer efter oss. Okej, vi måste ut härifrån. Ut, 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 ut! Spräng, spräng, spräng! Monstret är officiellt ute efter oss, mina vänner. De springer väldigt, väldigt fort bakom oss. Det är som en raptor. Ni vet raptorerna. Wow! Så finns dinosaurieraptor, alltså menar jag. Jag menar ingenting annat. Jag vill bara hitta, jag vet inte vad jag pratar om. Okej, den där killen är alldeles för långt bak. Wow, vi ska hitta oss. Ah, nu är det jag som ligger längst bak. Okej. Undvik de här rackabajsarna. Vad är det där för någonting? Det är en robot. Jag vet inte vad det här är nu, mina vänner. Spräng, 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 spräng. Jag vill inte ens kolla bakåt. Wow! Jag tror vi gjorde det! Bye bye, ditt galna monster! Ingenting kan stoppa Tommy och hans vänner. Woohoo! Vi gör det, mina vänner! Stort tack för att du kollade på den här videon. Vi ses snart igen. Bye bye!